Vinkel D är en yttervinkel till vinkeln C i den här triangeln ABC. Hur stor är yttervinkeln D? Och jag har något som heter yttervinkelsatsen som säger det att D är lika med A plus B. Så det ska jag ha i huvudet. Vinkeln C här då är en fjärdedel av vinkeln B. Så istället för C så kan jag skriva en fjärdedels B. Men det hjälper inte mig för att bestämma vinklarna i den här triangeln. Vinkelsumman är ju 180 grader. Men jag får då ett uttryck med två stycken okända. A plus B plus B genom 4 är lika med 180. Nej, det kan jag inte lösa. Och då kan jag inte bestämma hur stor D är. Vinkeln D är summan av vinklarna A och B. Ja, jo, det vet du. Men det är ju yttervinkelsatsen här. Så den här två, den ger ju inte mer information än vad jag visste innan jag började läsa de här två. Så därför är inte informationen tillräcklig. Jag behöver veta mer om vinklarna A och B här för att kunna tala om hur stor den här yttervinkeln D är. Så det enda jag kan göra, det är att kryssa för svarsalternativ D, ej genom de här båda påståendena.